Sí, igual. Fem, fyra, tre, två, ett. Start 200. Vänster 3 plus. Håll inne över kran förbi vägskäl. 150. Höger 4 över kran 80. Vänster 4 minus över kran nyper 100. Höger 4 förbi vägskäl 40. Höger 4 minus öppnar till vänster 3 plus över kran. Höger 4 plus. Så höger 4 minus här. Och vänster 3 plus över kran. Och höger 4 plus förbi lada 120. Höger 6 100. Och vänster 4 plus 40. Och höger 4. Till vänster 5 nyper över krön 30. Varning. Höger 4 plus över krön ner till vänster 2 minus. Ner till vänster 2 minus. 50. Höger 2 halv lång. Så höger 2 halv lång 30. Vänster 4 plus 40. Höger 4 plus över krön 120. Och krön är 40. Varning. Höger 5 minus över krön. Omgående öppen vänster 1 i vägskäl. Så omgående öppen vänster 1 i vägskäl. Krön till vänster 3 minus 150. Bro och vänster 4 200. Höger. Höger 3 över krön. Nyper 2 förbi vägskäl smalt. 50. Sen höger 2 plus. Så sen höger 2 plus. Vänster 5 minus 40. Och vänster 5 minus 80. Och vänster 4 plus över krön 80. Och höger 2 plus över krön. Så 80 meter höger 2 plus över krön. Till vänster 5. 50. Höger 4 plus nyper över krön 50. Vänster 3 minus. Till höger 2. Så vänster 3 minus till höger 2. Kran 80. Sen vänster 4. Stin ytter. 50. Höger 6 över kran. Till vänster 2 plus över kran. 50. Vänster 4. Till höger 2 minus. 60. Kort vänster 2 minus i vägskäl. Öppnar till tvärhornhåll höger över kran. Så till tvärhornhåll höger över kran i vägskäl. Smalt som fan. Till vänster 2 minus. Till höger 2 minus. Förbi vägskäl. Och vänster 6, 40. Håll vänster över kran 80. Och höger 2. 30. Vänster 2 plus nyper varningstin inner. Så nyper varningstin inner. Till höger 3, lång nyper. Så till höger 3, lång nyper. 40. Kort höger 4 plus till vänster 2 plus öppnar över halvlång över krön. Så igen. Till vänster 2 plus öppnar halvlång över krön. Förbi lador 120. Krön, varning ner 40. Och öppen vänster 1. Så 40, öppen vänster 1 plus. I krön 40. Kort höger 5 över krön i vänster 5 80. Och höger 4 minus halvlång. Så höger 4 minus halvlång 60. Höger 5, 50. Och höger 5 till vänster 4 minus 30. Och vänster 3. Så höger 5 till vänster 4 minus 30. Vänster 3 till öppen höger 1. Så vänster 3 till öppen höger 1. Till vänster 5 över lyft. Och höger 5, 30. Och vänster 2 minus. Så vänster 2 minus. 60. Höger 3 över kran, 50. Och vänster 3 plus 50. Så vänster 3 plus 50. Mål 80. Bra Martin. Bra Linus. Mycket bättre än innan. Jajamän,